Här kommer... Precis, här kommer nog de... Här kommer alla Haga-sessorna. Ja, ska se om vi kan få en bild. Ja, en bakom här också. Du ska få se om vi kan... Ska inte stå för kameran. Ja, det är prinsessan Desiree och prinsessan Kristina och prinsessan Birgitta som jag ser det. De kommer gående här, vi ska se. Jag ska inte stå för kameran så att... Ja, kan vi få ställa några frågor till er? Kan jag få ställa några frågor? Om kungen? Om att han fyller 70 år? Birgitta, får jag ställa några frågor? Vad har kungen betytt? Okej. Okay. Sessorna där vill inte prata. Jag tycker du kämpar på bra där i alla fall.